Hej allesammans! Olga här! Idag är det fredag! Fredag! Och vi ska ha fredagsmys. Vet du vad Olga ska göra idag? Jo, jag ska poppa popcorn! Jag har aldrig testat att poppa popcorn. Första gången jag ska göra, så vi får se hur det går. Hur ska vi göra då? Jo, man ska ha lite olja. Vi lägger i lite olja här nu. Så, fint. Sen, vi sätter upp. Vi måste läsa instruktionen. Vad tycker ni? Nu, BO, BO. Vi ska se. Poppa popcorn. Sen vi sätter den där. Vi ska hälla i lite. Se vad som händer. Så, det blir nog bra. Vi testar. Här ser ni popcornen. Vi måste vänta lite. Nu tror jag det börjar hända saker här i. Vi tittar. Nu puppar det popcorn. Oj. Som det hoppar. Oj, oj. Olga kom på en rätt rolig lek. Vi ska fånga dem med denna. Nu var det slut poppat. Men som han ser ut. Kolla. Varför det blir så? Jag måste skynda mig och städa innan Tokyoke kommer. Ni får ha en bra fredag. Hej då, jag har glömt att ta locket. Puss och kram. Julagran.